Då ska vi tillbaka till Sverige. Igår berättade vi ju om fondbolaget iSave som lockar med biobesök för att få nya kunder. Men SVTs granskning visar att den som väljer iSaves fonder riskerar att göra en mycket dålig affär. Bolaget, som beskriver sig som ett av Sveriges ledande rådgivningsföretag, tar nämligen ut mycket höga avgifter. Och efter 5 års rådgivning har avgifterna ätit upp en femtedel av kundens besparingar. Det kom en massa reklam i brevlådan att man kunde få inbjudan på biobiljetter och lite vin och tilltugg till. Varför nappade du på det? Tänkte det kunde bli en trevlig kväll. Han är pensionär och en av de tusentals kunder som rådgivningsföretaget iSave fått genom att bjuda på gratis biobiljetter. Men det slutade illa, för han hade 640 000 kronor på banken. Och en rådgivare på bolaget, som då hette Cerberus, övertygade honom att flytta pengarna till en kapitalförsäkring. Enligt Tommy fick han löfte om att det skulle vara helt riskfritt, men så var det inte. Som man mest förbannar på det är att de står och ljuger rakt i ansiktet. Med lögner och sen nekar till att de har sagt det då. Det anser jag inte stämmer. Om det så skulle vara fallet så skulle det vara väldigt allvarligt. Tommys pengar satsades i högriskprojekt. Hur mycket han skulle betala i avgifter var oklart. När SVT träffar en rådgivare på iSave och specifikt ställer frågan om vilka avgifter bolaget har visade sig att det finns 4 olika typer av avgifter. Det är insättningsavgift, rådgivningsavgift, depåavgift och fondavgifter. Vi har inte höga avgifter utan vi har konkurrenskraftiga avgifter utifrån den tjänsten som vi levererar. Om börsen ger 4% i avkastning varje år i framtiden, vilket är bra med tanke på dagens låga inflation, går den kund som satsat 100 000 kronor rejält back det första året. Det dröjer 5 år innan kunden får tillbaka sina pengar, medan iSave under samma tid kan plocka ut totalt 20 000 kronor i avgifter, visar SVTs granskning. Hela värdeökningen har alltså försvunnit på grund av iSaves höga avgifter. Det är först om börsen ger mer än 4% som kunden börjar tjäna pengar. Och på Sveriges konsumenter är man kritisk. Ja, det är för första inte tydligt för kunderna att de betalar de här avgifterna. Men sen är det inte rimligt att man tar så stora avgifter. Man skapar inte ett sådant stort mervärde för kunderna. Och då finns det ingen anledning att man ska ta ut de här avgifterna. Det är så svårt för en vanlig kund att räkna ut hur avgifterna för fonderna slår på längre sikt. För vem vill köpa en fond där 20% av allt man stoppat in försvinner i avgifter efter 5 år? Och där det är högst osäkert om man överhuvudtaget tjänar några pengar. Därför måste det bli förändringar, anser nätbanken Avanza. Reglerna säger att du måste visa vilka avgifter du tar ut. Men konsekvenserna av avgifterna, det behöver rådgivaren eller säljaren inte berätta om. Och det är just konsekvensen när det här tar många år, hur mycket pengar blir det då? Det är det som spararen inte förstår. Så att vi måste ha regler som säger det, att konsekvenserna av avgifterna är det som spararen måste få upplysning om. Då skulle nog folk välja helt andra vägar. iSaves ledning håller inte med om att det är svårt att tjäna pengar på bolagets produkter, utan menar att man valt ut de fonder som på sikt ska ge avkastning till kunden trots höga avgifter. Det är ju så att de förvaltningsprodukterna har alla goda förutsättningar att ge nettoavkastning efter avgifter, med tanke på att de kan investera i många olika typer av marknader, tillgångslag och förvaltare, och därmed har de goda möjligheter att över tid ge nettoavkastning. För Tommy slutade med att han försökte få tillbaka de pengar han förlorat genom att anmäla iSave till Allmänna reklamationsnämnden. Men då ord stod mot ord förlorade han. Ja, det är lätt att vara efterklok. Men jag litar ju på vad han sa, den här säljaren. Totalt förlorade Tommy 75 000 kronor på sina affärer med iSave. Så det blev en mycket dyrbar biobiljett. Ja, det är klart. Man ångrar man gick på bio då. Ja, Ylva Yngvesson, privatekonomisk analytiker. Hur reagerar du när du hör om det här fondbolaget och deras metoder? Ja, man kan inte bli annat än arg när man ser att det är så stor skillnad mellan vad man har uppfattat som kund och vad bolaget säger. Det måste vara mycket tydligare vad det är jag betalar för och hur mycket det kostar. Men ett fondbolag som lockar med biobiljetter, med lite allt möjligt. Hur ska man, är det en varningsklocka i sig så att säga?
Ja, de är ju väldigt angelägna då, kan man säga. Så det är klart att det är en varningsklocka. Att överhuvudtaget bli uppsökt för rådgivning är ju en varningssignal i sig. Jag menar, man borde ju egentligen själv vara den som tar kontakt om man behöver ha rådgivning. Sen kan man väl... Ja, förlåt. Ja, men man kan också säga att det är klart att man kan ju gå dit och höra vad de säger. Det kan ju hända att man får lite omvärldsbevakning som kan vara intressant att lyssna på. Och man kan få höra om deras idéer då. Men man ska absolut inte bestämma sig någonting på stående fot. Vad finns det mer som man ska liksom vara vaksam på om man nu ändå vill använda något sådant bolag eller en så kallad rådgivare för att placera pengar? Ja, för det första så är det ju viktigt att veta vad det är för företag. Och är det så att det är en försäkringsförmedlare så kan man ju höra med Bolagsverket eller gå in på deras webb och se om det är godkänt där, registrerat där, för då är det godkänt av Finansinspektionen som också granskar bolaget. Och sen naturligtvis att man kan googla på ett företag för att se vad det egentligen är för någonting. Man kan göra konkurrentundersökningar så man ser liksom vad finns det annat i branschen. Och framförallt så är det viktigt att förstå vad det är jag ska köpa. Och jag menar det här med att det är riskfritt. Är det någonting som man har sett i forskningen så är det just skillnaden mellan hur jag som kund uppfattar vad jag kan ta för risk och vad den som är kundmottagare och rådgivare tror att den här personen kan ta för risk. Det här med avgifter då, det här var ju väldigt höga avgifter som äter upp en del av kapitalet. Kan det inte vara så att höga avgifter ändå ger en bättre fond på sikt så att säga, att det är därför det kostar? Ja, en fond kan ju vara dyrare om det är så att den bevakar en marknad som kanske är svårare att bevaka, kräver mera personella resurser helt enkelt. Men att det finns avgifter på avgifter så här, det är ju förskräckligt att det urholkar ju värdet. Jag menar, man kan ju kanske nå samma resultat på avkastning utan att betala dubbla avgifter. Och det är ju på det här sättet att ränta på ränta-effekten, det som man då brukar säga som en hävstång på avkastning, att om jag får en procentenhet högre avkastning så ger det väldigt mycket på ett långsiktigt sparande. På samma sätt så är det ju väldigt negativt med en avgift som då dränerar kapitalet helt enkelt. Jag brukar jämföra tjänster med när man köper varor. Det är väldigt stor skillnad. Köper jag ett par jeans som det är hål på knäna så är jag medveten om att det här jag betalar för. Men om det blir hål i mitt sparande i en framtid så kan jag inte backa bandet då. Och det kanske inte var det jag ville ha. Man ska vara lite mer försiktig helt enkelt. Tack Ylva Yngvesson för att du kom hit.